Hej och välkomna till en ny vlogg. Nu har vi inte filmat på ett tag, men nu är vi äntligen i Bali igen. Jag har varit här ett par veckor. Filmar lite. Och ja, nu... vi borde väl vara till just nu, gör vi. Och nu har vi tagit en dagstripp. Exakt. Och hela familjen är ju och hälsar på, tror jag. Det har vi behövt säga. Men nu springer de iväg här, för de undviker oss. De vill inte vara med. Nej. De ska vara med. Ja, men vi har precis anlänt till Monkey Forest. Och så kikar jag läget lite. I UBUD. Ja, i UBUD. Och se om vi har några apor. Så vi ska filma det. Och ja, vi får dra en liten hälsning här ifrån allihopa. Ja, hallå. Hälsa. Hälsa då, för Albert. Tjena, tjena. Hallå, hela gänget. Så ni får följa med oss på äventyret, så syns vi. I don't know what you been told. But time is running out. No need to take a stroll. I'm stepping to your toe to toe. I should be scared. Till nästa stopp. Och vart har vi hamnat nu, Joel? The rice fields. Men vi ska gå 300 meter, tror jag. Så långt ska vi gå för att komma dit. Så blir det skitbra. Hallå, det är ju till kaféet. Ja, men läs längst ner. Amazing view. Så vi går dit, ni får följa med. Och följ med, och ha kul. Vi är på tredje stoppet på resan och nu är vi vid någon Holy Spring Temple Water thing. Si, espanol. Och vi får se hur det är här, vi har ingen aning. De körde bara hit oss, nu ska vi utforska. Så följ med, titta med oss. Just move on up toward your destination. Though you may find from time to time complications. Så, då har vi varit inne på templet och kollat. Kanon. Och det var väl helt okej. Det var fint. Mm-hmm. Helt okej. Okay. Heligt vatten. Heligt vatten, ja. Nu är vi heliga som tusan. Ja, även men, om vi inte båda. Nu kommer vi släppa en tår. Nu lämnar Joel. Nu ska vi lämna den här pjäsen. Det har varit väldigt trevligt med både Filippinerna och Bali. Och nästan 2 månader har vi hållit ihop och inte bråkat så många gånger. Det har varit kanon, har det varit. Ja, det är stora fördelar. Så, du får det så bra. Får ni njuta med de här gubbarna, resterande videos. Ja. Exakt. Så syns vi i Sverige. Joel, tacka för sig. Det gör jag. Out. See you next spot. Vi ska titta på nu. Glöm inte följa mig på Instagram. Ha det gud. Så. Nu är vi framme vid vattenfallstället och så gå in nu. Så vi får väl se. Thank you. Är du taggad? Ja, jag är taggad. Hello. Hello. Stem your hand, please. Thank you. Your ticket. Ingen aning om hur det ser ut, men det blir bra. Vattenfall har ni sett förut, så ni vet hur det fungerar. Ja. Men ni får hänga med och kolla på det här. Kanon. Kanon. And take the trip. Though there may be wet road ahead, and you cannot slip.
Hello! Nej, nu är vi tillbaka, klara med vattenfallet. Gjort allt? Ja, gjort allt idag. Så vi är klara för idag. Så det blir det sista för den här vloggen. Ja, det blir det. Och så kan alla säga hej då samtidigt. Säger vi hej då på tre då. Hej då! 1, 2, 3. Hej då! Hej då!